Vi har med oss Cissi Renström-Surna fortfarande. Cissi, vi pratade inledningsvis här också om just filmen. Och du träffade Kenneth Gärdestad. Vad tyckte han om att den här filmen gjordes? Han var jätteengagerad i den här filmen. Och han är med också som en rollkaraktär. Och jag tror att, det var så viktigt för honom i den här filmen. Så att han uppbådade all sin kraft för att orka igenom hela den här processen, och han var ju på premiären också och pratade så fint där. Så att jag tror att det var sån liksom ansträngning egentligen för honom, men samtidigt var det också en enormt stor glädje med den här filmen. Och när man ser den så berättar ju den verkligen den här fantastiska historien om Ted och Kenneth och deras samarbete och familjen och Sollentuna och allting. Och jag tycker att om man vill minnas Ted och Kenneth Gärdestad, så tycker jag att man ska se den här filmen. För den berättar faktiskt en fantastisk historia, hur de här två brorsorna liksom satt och spelade hemma och Ted skrev låtar, Kenneth texter, och så när de bara liksom ramlar in där på studion där Stickan Andersson och Abba höll till. Och det är verkligen en fantastisk historia som de har varit med om. Och just tycker jag att det är så fint det här samarbetet mellan, och liksom hur Kenneth läste Teds tankar om vad den här musiken handlar om. Och Kenneth Gärdestad sa till mig också, Ted ville bara att det skulle handla om kärlek. Kärlek, kärlek, kärlek. Och det var det enda att Ted Gärdestad liksom ville ha med. Och det skrev Kenneth och Sofina låtar om. Jag blev väldigt berörd av det här besöket hemma hos Kenneth Gärdestad också. Så satt vi där nere och pratade i den här studion då, som Janne Schaffer pratade om här också. Studion där de spelade in låtarna och sådär. Så att det var väldigt berörande, och jag tyckte väldigt, väldigt mycket om Kenneth Gärdestad. En fantastiskt fin och vänlig och trevlig människa på alla sätt. Tack så mycket, Cissi Renström-Surna. Och nu har vi också ditt inslag. Vi ska titta på det, hur det såg ut tidigare i åren när Cissi fick träffa just Kenneth Gärdestad när det handlade om filmen om Ted. Du har då aldrig trott på tårar. Filmen Ted för kärlekens skull berättar om artisten Ted Gärdestads liv och karriär. Ständigt och troget vid hans sida stod storebror Kenneth som skrev texterna till låtarna. Kenneth är den enda som kan beskriva mina känslor, så är det. Det finns väl ändå en begränsning i hur många känslor en tonåring kan ha. Kenneth Gärdestad är väldigt glad över filmen och han har följt inspelningen på distans. Den viktigaste synpunkten jag haft hela tiden, det är liksom att Ted och jag hade ett starkt samband med varandra och älskade varandra och ville varandra väl. Vi träffar Kenneth Gärdestad i villan där han och Ted bodde tillsammans. Här i rummet i källaren hade de sin studio. De två var ett team, men det var ju Ted som fick stå i strålkastarljuset. Lite jobbigt kunde Kenneth tycka då. Jag ville ha Ted för mig själv. Det var liksom hela bilden. Så jag var alltid avundsjuk på någon som tog Teds tid i anspråk. I hemmet finns många minnen bevarade. Jag tycker man ska spara det här och inte stänga in i ett skåp. Jag behöver det för att påminna mig själv om att saker och ting har varit ganska bra. Men framgången hade också en mörk baksida. Ted upplevde inte sig själv som han var den Ted han var själv i andras ögon, så att säga. Så att alla vet den här personen Ted är, utom jag själv, sa han. Jag gör den här intervjun för att meddela att den Ted Gärdestad som är känd från tv och radio är död. Hans mentala hälsa blev allt sämre. Han hörde röster och skadade sig själv. Och endast 41 år gammal begick Ted Gärdestad självmord. Är det en tröst, tycker du, det här att er musik har det kvar så starkt genom alla år? Ja, det är verkligen tröst. Det var ett bevis också för att Ted gjorde rätt. Liksom. Han gjorde den musik han trodde på, och det visade sig också att den musiken lever. Mm,
Där fick vi ett klipp ifrån när Cissi Renström Suna träffade tidigare i år Kenneth Gärdestad i och med filmen som släpptes. Och